Sen eftersom det är just den här situationen i polisakademin att här har vi alla de här typerna som kommer dit från civila livet, så vi kunde inte låta bli att lägga märke till parallellerna till militären. Så kanske facket slutar yra! Snabbare går det! Vi är snabba kukar! Oj, vad allting äger det! Alltid samma stuga, alltid samma jappa! Vi säger till varje kontinent att ingen jävel! Tomma fyra utan tillstånd! Och ändå alltid är något här som är det! Vi har varit här i ett halvt år, vi kan fortfarande uppföra er! Mars, mars! Ja, mars! Ja, mars! Rätta monstrarna! Och rätta ansiktet! Vi ser för jävligt ut, jägare!